Här kommer uppdateringen för den 29 maj och vi ska kika in OMX30 och SP500. Kikar man lite här nu då, så ligger USA på 1,53% ner. Vi kan kika in OMX30 först här. Den blir ju 0,58% idag, procent ner. Jättetryck ner kan man säga, och här kom in köpare. Så frågan är om vi får en, alltså nu har vi gått ner 1, 2, 3, 4, 5, 6 dagar på raken. Får vi nu en stängning ovanför, ja, säg 15,80 då, så kan jag tänka mig att vi ska vända upp och testa av toppen här, för vi har lite gap och sånt där. Jag har skrivit datum 29 med frågetecken. Om vi kikar ner lite på Ultimate, så har ju den gått ner och vänt upp här nu då, med datum 28. Kikar man lite med datum 29, ja, också trycka neråt mot datum 29, och det bansar upp. Om vi tar 29 till 29, så är det 5 månader mellan. Sen har vi även här också, det gick ner och datum 29, och det kommer trycka uppåt. Så därifrån till dit, 9 månader. Så man kan säga att 90 cykeln kom in där. Och då menar jag att 30 cykeln gånger, ja, så det kommer upp till 90 där. Vi ska ha lite 30, det är också runt 29, som här också 31, att det blir, kan bli reaktion där. 29 där också, och kikar man lite här 30, och även där 29, 30. För mig, ja, det var 30 där, ja. Också. 31. Ja, jag kom in lite överallt. Så. Vart är vi här? Så, jag sålde av lite. Jag har ju köpt som en tok, kan man säga. Så, och man kan säga att vi ligger plus på den. Så jag sätter ett grönt kryss där. Så, och skulle det fladdra uppåt nu, kan man säga, så kan jag sätta mina stoppar precis här och, ja, gå med vinst då. Men det här har jag ju köpt på mig väldigt hårt, har gjort här, och så har jag sålt precis lite stängning nu då, en hel del. Om vi kikar in lite på USA här nu då, jag pratade om att vi väntar ett utbrott uppåt eller neråt. Vi får ett utbrott neråt här, men frågan är att att det blir utbrott neråt, och sen imorgon att det vänder upp och uppåt, troligen en gap kan jag tänka mig. Jag skulle inte få när det skulle bli en jättegrön stapel imorgon där. Och det indikerar på att det kommer vändning upp, uppåt och trappa till lite gap och sånt här. Det är ju allt för att stoppa ut många. Många ligger för nedgång. Så det är ju sån strategi de stora drakarna kör med. Så får vi se vad som händer. Om vi kikar in lite i 10 minuter, så har vi den här boxen som jag pratade om. Har vi fått utbrott därifrån då, så har vi ett lite gap här som jag har tappat till nu då. Vi fick in en liten gap här nu då, idag nu då. Vi kan ta bort, nej, vi ska ha kvar den, för om det kommer det bansar upp nu och kanske får motstånd där. Så jag ser vad som händer lite där.
Vi kikar in där och så. 64 punkter. Mm. Det är ju 30 cykeln kom in där med 60. Talet 60 där. Och här kan man se, det är ju inte helt skriven i sand de här talen, utan det. Så frågan är om det finns mer på uppsidan eller om det vänder på uppåt. Just det, vi går in i omgång 30 på 10 minuter. Här är väldigt snyggt. Jag ritar ju upp i gå här för Martin Spensen därifrån till dit. Ja, så har vi också en target här. Han hade tagit dit. Vad hände? Mm. Det var brutalt snyggt. Nästan 80 punkter så. Mm. Jag berättar lite om 72-77, så frågan är om det är lite övertramp på 77. 77 så hade det varit nästan på den FIP-nivån också där. Så. Mm. Vi har fått in gap idag där. Kollar man lite på investning så börjar det runt 15-78 till 15-81. Men här visar det typ 15-79 till 15-81 där. Men jag kör på i mässning där så. Så jag kan tänka mig att kommer ju tappas till. Vi har ju sett det förut. Så ja, min tanke är om det vänder på uppåt nu då, att ska jag korta ihjäl Omax 30 här igen. Vi är 16-24 ungefär där. Så man jag kan tänka mig att det här är starten på en längre nedgång. Väldigt fint att jag bara släpper på. Sen lite med våguträkningen här, om det är frågan är om det är 1-2, 1-2, 1-2. Ja, här kom in trean. Ja, frågan är om, ja, vi får se. Vi får se. Mm. Så får vi en stängning. Jag kan tänka mig att det är många som ligger för nedgång. Om det blir en sån här jättesvans. Så jag hade ju satt mina stoppar precis på lite högre upp här. För här visar ju på att det kom in köpare. Men som vi såg också på Fibonacci-expansionen, att det var ju target. Troligen så låg många ner för nedgång och sen gick ur sina positioner. Och då blir det som en liten ballong, kan man säga, där flyger på. Oop. Så ska vi intressant se hur det blir imorgon. Men får vi falla en stängning ovanför, säg 15.80 då. Då får vi in datum 29 där. Och det går in väldigt snyggt med den botten där och de andra bottnarna och sånt där. Vi har ingen det är datum 30. Så 28 kom in där. Här också 29. Mm. Jättebra. Ja, jag nöjer mig så. Så får vi se vad som händer imorgon så. Yes. Ha det så bra. Hej svejs.